Victor Mickelson, du fick rejält med stryk idag, men du fick göra ett mål också. Vad tycker du om matchen? Ja, det är en bra match. Jag tycker att vi smäller på ganska bra och vi står upp för varandra ute. Det är en tuff match, det visste vi innan att det skulle bli jävligt tufft. Så att vi krigar på och vi drar längsta strået. Och ditt mål, berätta om det. Jag tror inte att säga. Pucka studsar rätt. Och så drog det ett par gubbar och lade in en öppen kasse. Ja, måste ha tur också. Du fick en jävla massa smällar, hur mår du? Jo, det är lugnt. Lite ont i skallen, men det känns bra. Det är sånt man får räkna med. Nu har vi faktiskt playoffplatsen i egna händer. Nu är det en match på lördag som är lite speciell, minst sagt. Hur går tankarna? Nej, det ska bli jävligt roligt att spela. Jag hoppas det kommer mycket folk. Vi ska göra allt för att ta 3 poäng den matchen. Vi ska jobba för varandra som den här matchen och hoppas på att ta 3 pinnar. Benjamin Blomberg, ditt mål. Hur tänker man liksom? Man går, tar hela pucken hela vägen från egen zon, driver upp hela motståndarlaget och lägger upp den i krysset. Det ser så jäkla enkelt ut. Men alltså, det finns ju ett ställe jag kan skjuta på och det är högra krysset. Så jag försöker hänga den där varje gång. Så jag brukar komma typ 1 meter kvar till målet och sen göra någon bandyskott. Och det brukar funka rätt bra faktiskt. Ja, det har blivit några baller i år så att du har gjort det. Du, vad tycker du om matchen? Det är en superkul match. Domarstrul, mycket gruff, hårt spel och sen så går vi in och liksom vänder i sista perren. Det är superbra, man känner det. När vi dödar första boxen där 4 minuterna, då känner man att vi kommer vända det här. Och det är ett jävla go i laget. Alla gör sitt jobb, alla står upp för varandra, så det är grymt. Är det skönare att vinna en sån här match än som i söndags när vi vinner ganska lätt? Ja, absolut, absolut. Det är speciellt mot Haninge också, det är lite rivalitet, men det är ett bra gäng. De har många bra spelare, men vi spelar bättre idag helt enkelt. Hur går det mot Sollentuna på lördag? Jag har hört att Bajenkvällen har gått sådär ett par år nu, så i år blir vinst. Det finns ingenting. Så det kommer bli slakt, tror jag. Hur många tv-räddningar vart idag då? Ja, det kan aldrig bli för många tv-räddningar. Det var ganska svettigt, va? Ja, ruska sjömatch att vinna. Jag tycker vi står upp bra för varandra och vi krigar 60 minuter. Även fast vi ligger under med en kasse i tredje så tycker jag att det är så jäkla starkt att komma tillbaka. Ruska sjön, säger ruska. Lördag, Bajenkvällen, så går tankarna? Ja, det kommer bli min första Bajenkväll, så det är spännande. Får vi se. Hoppas det blir bra uppslutning på matchen. Och sen, ja, det är 3 poäng som gäller. Vi ska fan ha den här playoffplatsen. Ursäkta sporten. Ja, det är 5 matcher kvar och vi har allt i egna händer. Tar vi det här nu? Ja, det tror jag. Med den här lagmoralen vi visar, den här gruppen och grabbar vi har i år, jag tror absolut att vi kommer knipa en av de 2 platserna. Ja, Benny, det var lite derbykaraktär på den här matchen nästan, eller slutspelskaraktär. Vad tycker du om matchen? Nej, men det är ju det såklart. Jag menar, vi vet ju att det är tuffa matcher mot Haninge och framförallt här. Ja, det är en derbymatch och det är krig hela vägen in. Och jag tycker inte vi är där i början, men sista 15 kan vi säga, då tycker jag att vi spelar som vi ska, med hjärta och fullt krig. Ja, faktiskt, första 2 perioderna var inte så bra och ändå hänger vi med bra i matchen. Men varför vinner vi då, tycker du? Nej, jag tror att det är våran grupp som är himla stark. Vi har en jäkla moral i truppen och vi vill verkligen det här på något sätt. Och alla gör verkligen allt för att vi ska vinna matchen. Så att, det är moralen. Säg som det är. Moralen. Ja. Du, vi har 5 raka förluster på Hovet. Hur gör vi för att det inte ska bli en 6:e på lördag? Vi vinner. Det är inte svårare än så. Nej, men alltså, det är klart att det blir en tuff match. Jag menar, allt som det innebär. Liksom. Vi byter arena och det blir lite mer publik. Och det är en liten omställning så. Men vi ska försöka få ner tempen på grabbarna så mycket som möjligt. Och verkligen försöka vinna nu. Och som jag sa tidigare, så ju mer förlust, ju närmare vinst kommer man.